Jag och Toffe säljer en åker och åker och köper en annan åker samtidigt som vi forskar i hur man tar hand om kossorna rätt. Vi köper mängder olika maskiner som visar sig vara fel men verkar ändå på något sätt vara på rätt spår nu efter vi läste manualen. Och vad som händer härnäst får vi se nu. Nu är jag tillbaka. Hej. Ja, Toffe köpte en dutsmaskin med. Helvete vad den fälls ute. Den är ju bara 14 meter lång typ. Alltså det kommer ju fan in kycklingägg som in i helvete där. Jag försökte stå och liksom stapla upp dem på den här lilla... Det är jättekonstigt för att jag ger dem ingen mat längre. Bara för att de inte ska lägga ägg. Alltså jag hinner knappt lägga på en på. För jag tänkte så här, men det verkar som att kycklinggrejen är full. Så jag tar över den lite så här när jag ändå inte pratar mer för att få reda på den nya informationen. Ja. Mm. Och så fort jag har lagt på en, jag bara, det tar aldrig slut. Så fort jag har lagt på en, jaha, har det spanat fram en ny. Jo, det spanar en ny hela tiden. Bara för att den spanar fram en ny först. Och sen så fyller den lådan. Och sen spanar den ny efter det. Så det du gör är att du plockar lådor som bara har ett ägg i sig. Men vad fan? Så helt enkelt, de lådorna kommer inte sälja för ett piss. De bara tar plats. Skit. Men kolla på den här, smörre. Jävla mördarmaskinen. Vart är du? Nu jävlar. Vad är det? Är det den som ska plocka upp gräset från... Nej, den här ska bara torka gräset. Det här är bara en dutsmaskin i skojskull, du. Åh, jävlar du. Holy f***. Så den där ska torka gräs. Okej, men Toppen, nu vi går igenom en liten snabb läxa här. Den torkade instant bara, vet du. Ja, den gjorde det. Ja, men sweet. Ja, vi kanske är för att vi har så jäkla snabb tid på. Alltså fan vad det är svårt att köra den här maskinen. Jag försöker åka på vägen här men det är helt omöjligt med det här jävla flaket. Man sladdar som en jävla pingvin på is. Du. Det där flaket har inte jag sett. Nej, det är ett nytt flak. Hej! Är det den som ska plocka upp och göra höbalar eller? Nej, den ska plocka upp gräs och göra jävla skit ska den göra. Okej, jag lämnar den här nu. Men du, jäkla vad du har klippt fult gräs här. Ja, men jag har bara testat en liten remsa, du vet. Jag måste ju öva innan jag går ut i krig, liksom. Det är ju fan, då kommer nästa dödsmaskin. Alltså, jag tror att det här med gräs inte är våran grej, alltså. Och hur mycket ko-grejer tjänar vi? Alltså, vi tjänar ju piss på det just nu. Vi tjänar 10% produktion bara med vatten. Jaha, för de inte har någon mat. Exakt, och det är maten går att köpa från shoppen. Men det, alltså det tar 50% av våran inkomst vi får av mjölken. Så helt enkelt vill vi ta och skapa det själva. Men vi behövde tydligen 41 maskiner och stora jävla platta ytor med gräs på för att kunna hålla uppe det. Okej, nu ska jag köra igång windrowern här. Nu fan ska vi se på rader. Det kan tas fel när man säger gräsrader. Men ja, i alla fall. Gräs och rader har de. Fan, unfold. Kolla vad den här. Ser du hur mycket man gör? Vad ska den där göra? Den lägger i en rad bara. Uh-huh. Det är det enda bokstaven jag ser. Men hur gör man om det här fältet till en gräsmatta då? Det gör man väl i landscaping editor. Ja, det borde vara det. Det måste ju kosta multum eller? Okej, nu ska jag testa och turn on forage skiten här. Lower pickup. Så. Och sen bara... det går. Ding, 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 ding. Och då skapar den höballar. Nej, den bara lägger i hö. Ja, så den där skapar inte höballar. Men jävla vilken... Vad mycket man fick. Den lilla remsan bara. Och jävlar. Och jag fick 4500. Oh, jävlar. Hur mycket kostar att sälja gräs? Vi borde typ sälja gräs till varenda person i den stan. Är det inte sånt? Jag kan redan se det framför mig. Vi säljer gräs. Avsnittet. Shit, det är ju hur billigt som helst. Man får ingenting för det. Men kan jag bara unloada det bara rakt in i kossornas? Om det är så är det ju golden alltså. Och det här gräset här har redan växt upp igen, bara vi. Så man kommer inte behöva plantera tillbaka gräs. Och så jäkla trevligt. Ja, kunde du låta av det? Ja, det fungerar dumt bara rakt i. Ja, så men nu lätt får, värt. Det nu gav 4200 den här lilla, så att det... Ja, det går nog ganska snabbt att få upp det bra. Så nu finns det alltså kossermat här?
Ja, fast 4000. Alltså det försvinner på bokstavligen sekunder. Alltså det, de har redan ätit typ hälften av det. Vad får man för en bil? 4000. Ja, så du har gjort en bil nu? Jag har gjort en bil. Och den fyllde nästan hela vagnen. Ja, men då vet vi det. Då ska vi definitivt köpa en större vagn. Ja. Men Marcus, gå in i editorn då. Landscape igen. Vågar ni lita på mig? Alltså, jag har ju fan sprängt skit den här gången. Alltså, nu ska du bara måla. Du ska inte hålla på och bygga upp och ner. Jo, fast bara måla är lättare sagt än gjort. För bara målar man så blir det dirt. Inte gräs. Ground type. Det står ground type. Liksom man kan välja hur det ska se ut. Men det går inte att ändra. Jag har ingen aning hur man liksom får det bli en annan. Kan man så gräs då? Jag gissar på att man måste göra det. Och då måste vi ha en maskin som så gräs. Jag har ju precis planterat hela den här by the way. Så det är ju bara harvesta den här också. Varför fan gör vi inte det först kanske? Nej, gör det. Så, nu har vi två rötna skitbettan liksom som håller på den här. Skitbettan. Ja, men de är ju skit äckliga de här maskinerna. Jo. Alltså plockar du upp resten av strimlorna. Jag tänkte det var väl värt liksom. Fast den här raden gav inte så mycket. Nej, för att jag drog ihop allting till en rad liksom. Så att de yttersta där, de är ju inte... Men det är ju det som är grejen. De där är inte hopdragna och ändå kan du plocka upp det. Så vi behöver varken tedden, vi behöver inte windrowen. Vi behöver bara en stor maskin som plockar mycket mer. Jo, men grejen är att den vagnen du har, det finns ju massa andra vagnar, men de är inte bredare. De tar bara mer last. Så du får åka 100 varv om du ska plocka upp allting. Om du inte typ då har vi fler vagnar sett. ja, absolut. Vad fan, jag... så jävla less jag blir. Var? Gå in på P, sen trycker ni på vehicles, traktorn. Vehicles, ja. Ja, längst ner till höger så finns det någonting som heter Animals. En grön och röd bil. Ja. Va? Längst? alltså det är ju precis en sån vi ska ha. Men ta lån för den då. Bokstavligen köpte typ tre maskiner som var fel. Sålde tillbaka för 80% av priset. Och sen köpt fyra maskiner till för att göra exakt samma sak som den här maskinen som kostar säkert alltså en fjärdedel av alla andra maskiner kostar. Och den gör allt. Så jävla hopplöst. Till och med mixar det här. Så att det blir en mixed ratio. Vilket gör att det blir 100% effektivitet på. Nej, vad trött jag blir. Det är till och med hela maskinen. Det behöver inte ens en traktor. Nej. Man kan ta upp det som kommer bakom harvesterna. Ja, det blir strå. Blir det. Men vad fan, och det var inte ens dyr den där maskinen. Nej, det var inte dyr alls. Ska vi ställa av de här skitmaskinerna då, eller? Ja, vad fan ska vi ha det till? Shop. Look at that beauty. Det här är ju fan den maskinen som syntes på bilden. Vilken bild? Den här, exakt den här maskinen är det som är på bilden. Om du går in på liksom help. Och sen går in på straw. Nej, fan den... Nej, den var annorlunda. Okej, det var annorlunda. Ja, den var ju faktiskt inte med på någon. Hur mycket har vi i silosarna? Vet inte riktigt. Den här bilen kör asnabbt också. Gött. Den kör mycket snabbare än 25. Jag är uppe i 50 km i timmen nu. Och man kan till och med välja mixing ratio. Va? Så eller du kan hälla i? Man kan inte välja det, men du kan se exakt hur mycket mix det är. Ja, så den mixar det också så att du sen kan ge det till kossorna. Den gör allt, verkligen. Vad fan är det som händer? Varför? Jag kan inte plocka upp ett piss. Men du måste ju klippa det. Men alltså, jag kan plocka upp pyttelite strå. Alltså, det är jättekonstigt. Men jag tror du åker för fort, Marcus. Jo, men nej, men jag åker så här, liksom. Men har du fällt ner den där saken? För den ser inte nerfälld ut. Ja, den går inte att fälla ner, det är det som är grejen. Okay. Så det enda jag kan göra är folda den och turn offa.
och den måste vara foldad ner för att kunna ens starta igång. Mm. Så du ser att den bara plockar översta delen av det. Så det måste liksom vara en hög med sånt. Måste du inte då lägga ihop en sån här stor hög då kanske? Ja, det kanske är där man behöver windrower till. Ja, vad fan, jag har ju köpt två stycken ju. Ja, fan, nu råkar jag hälla ut strå på kossorna. Det vill inte lägga i sig det. Den här maskinen sög. Jag men alltså, det är fan natt överallt. Ja, det är klart det är natt överallt. Det är men... liksom samma ställe vi är på. Ja, jag snor åt med lastbilen och vad heter det? Ja, gör det. Men alltså, den här maskinen sög. Jag tycker vi tar tillbaka allt igen. Nej! Fan, vi går ju back hela tiden här nu alltså. Ja, alltså det känns så jävla kul. Alltså vi borde typ aldrig sälja maskiner va? Nej, jävla dum grej. Vi borde inte impulsköpa maskiner heller. Nej, men bara impuls? Det stod ju att det var jättebra. Ja, det stod ju med alla andra sju maskiner också, som vi impulsköpte. Åh, satans smörre. Fan, har du hört om högerregeln? Ja, det går inte att plocka upp något gräs överhuvudtaget. Vi behöver en tedde. Och det är blött också. Vi behöver en tedde och vi behöver en windrower. Ja, det Vi får ta upp ett jävla piss. Jag måste typ välta vagnen så att den landar med snaveln i gräset liksom. Så ja, men herre. Men alltså, ni får hjälpa till att leta här. Alltså, vi ska hitta någonting som heter AGCO. AGCO. Nej. Glöggen heter Brasse. Fan, vad de där små fyller sig fort. Men alltså, den här är bokstavligen mer värdelös än ett flak. Ja. Men, oh, nej, det positiva med den det är att den mixar det, ja. Faktiskt. Det är det enda den faktiskt är bra på. Det är, ja, jo, exakt. Men vi borde typ försöka ha den. Nej, Smurre, vi ska inte ha fler traktorer för att alltså, vi måste ha pengar till annat. Kommer tillbaka en vecka senare. Och vi har impulsköpt massa skit! Ja, men vi hade en bra tanke med det här, liksom. Ja, vi hade en bra tanke med det här, så gick den åt helvete. Ajajajajaja. Ja, fast vi kan också göra sådana här röster. Jag heter Smurre. Jag ville spela Farming Simulator jättemycket. Oh, by the way guys, jag måste gå en stund direkt i början. Ja, men jag kommer ju tillbaka. Bättre det. Ja, vi kommer också komma tillbaka rent ekonomiskt. Det tar lite tid bara. Jävlar. Här kommer i alla fall wheat cashen i alla fall. Vad är wheaten? Ja. 15 laxar in laxas. Skitdåligt. Ja. Man kan ju säga att det var skit. Åh, ja. Oh, gud. Det där var fan bland det sämsta ever. men det var ju verkligen skit. Alltså nej, du välte ju. Nej, jag klarar mig. Hur kunde inte det falla ut? Jag vet inte, men det välte inte ut i alla fall. Vadå, har det hänt er tidigare eller? Nej, det har aldrig hänt, det är det som är grejen. Jag tror du ska välta ut. Jag kan knappt styra alltså den här just nu. Det här är asjobbigt. Alltså jag behöver typ, alltså antingen... Ja, jag kunde ha tagit en av de små traktorerna, men alltså de orkar ingenting. Har vi inte två av de där större flaken? Jo, det hade kunnat ta sånt. Varför hjälper inte du till? Men jag håller ju på att tömma maskinerna här. Det är ju fotös. Ja, det är inte jättemycket i silot heller. Det var väl typ 200 000. Jag gillar hur det var liksom. Jag körde på höger sida i trafiken hela vägen. Bara för att vara så här liksom riktig. Se vad Smurre kommer på höger sida på sin sida. Skulle inte krockat. Och så bara svänger han till vänster sida. Fan, bara, oh shit, Marcus är det. Så svänger han. Nej, men alltså, tro mig. Det var inte meningen. Alltså, jag skulle bara göra en liten, alltså, liten justering för att hamna i rätt vinkel för svängen. Eller på kurvan liksom. Och helt plötsligt så har jag krockat till dig. Alltså... På mitt håll såg det askul ut. För det såg verkligen ut som att du bara oh shit Marcus. Och så svängde du till min sida istället. Nej, det var inte intentional kan jag ju säga. Nu har vi 362 000. Allting löser slut. Vi kan köpa alla maskiner igen i onödan. Och ändå pengar över.
Oh, vi får inte så mycket pengar nu att vi är miljonärer hela tiden. Mm. Tänk på att nu har vi inte tre, vi har inte tömt hela än. Jaha, har ni betalat av lånet? Nej. Whoops. Jag menar, de där pengarna lånar pengar. Och vi spelar på lånad tid. Så jag och Toffe försöker ta hand om kurserna återigen. Men Smurre skäller ut oss för att vi köper för mycket onödigt skit. Så vi planerar extra noga och hittar den perfekta maskinen som kan göra allt som vi vill till kurserna. Men den visar vara rent skit. Så vi går och tummar en load istället. Men den visar vara rent skit. Så vi går och tummar en canola load istället. Och vad som händer näst får vi se i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte tumma upp. Allt är så här. Ha det så bra. Och hej då.